God morgon alla fiskeninjor. Idag är det alltså lördag den 2 april och jag grabbar halvan här nere. Vi är på väg för att möta upp Håkan Fransson, Isfield Lures, Anton Tvetkoff och Daniel, Mr. Westin i... Vart ska vi? Linköping ska vi till. Upplevs födelsedag, de fyller ett år idag. Vi sätter oss i bilen nu. Kommer ni dit, och vilket jag hoppas att ni gjorde, så har ni tittat på... den nya härliga serien Villen som jag har med mig här idag. Vi syns där. Hej. Då har jag äntligen kommit fram till dagens stora fina ställe. Och precis utanför träffar jag riktigt trevliga killar som står här. Hej! Vart är de där trevliga killarna du snackar om? Ja, det är du. Ja, och så hade vi Oscar på andra sidan. Hur står det till? Stefan Jarle här också. Ja, den är han ju. The Specimen Hunter. Hur känns det killar? Är ni laddade? Är ni taggade? Ja, absolut. Jag ska gå in och ta med en koll. Let's go in and have a tit. Vi syns där inne. Bam! Vi går in och kikar här. Det verkar vara riktigt mycket kö redan nu. Och i kön står faktiskt till och med den här killen. Hej! Hej! Törngren. Jajamän. Hur är det? Jo, det är bra. Vad ska du handla idag? Jag ska köpa lite en Wingman XL, så jag syndar lite. Yes. Sen lite Dodge kärlåsskruvar. Yes. Lite BFT-skallar. Yes. Och lite Big Tails. Oj! Och sen en Motorguide. En Motorguide XC5. Jajamän. Riktigt bra val. Ja, tror jag va. Ja, det är det. Jag har kört den i några år här nu och jag är svinnöjd. Ja. Du, jag ska gå och plocka lite grejer här tänkte jag och filma lite grann. Gör det. Ha det gött. Du med. Har vi den? Sidan 27. Ja, sidan 27. Vilken letar du efter? 22. Vad letar du efter? En skitbra jökrulle. Skitbra jökrulle. Ja. Här är ett litet bete som jag skulle visa er här idag. Ni hörde mig prata om det på mässan. Berkeley. Pepper Giant. Vi går över till andra sidan här och plockar en annan trevlig också. Vi tar den här lilla rackaren. Och så plockar vi något annat kul att visa. Jo! Vi tar faktiskt... Ja, nu filmar han. Hur står det till? Ja, det är bra vet du. Ja, fan, det är rätt kul att se dig här. Ja, någonstans måste vara. På hemmaplan ja, som du sa. Det är bästa vet du. Jag har lagt en keps till dig i... Har du gjort det? Den ligger i kassan. Härligt. Du vill ju ha det, sa du? Ja, schysst då. Ja. Jag har den andra kvar hemma. Du har det? Den har slitit med hälsa. Och då har du en ny och fräsch där. Ja, för fan. Ha det gött, brorsan. Jag har hittat allting som jag skulle vilja visa er här idag. Ska se. Här står ju Felix. Men hallå där, hallå där. Hej. Hej. Du, kan inte hjälpa mig att filma lite? Ja, men självklart. Ja, vad härligt. Hej då, ja. Jag ska visa er tre riktigt fräcka beten här idag. Powerblade, det hetaste betet på Kjölstil abborre som finns. Vi har Giant Ripple och vi har Pepper Giant. Giant Ripple finns i två stycken storlekar, 16 och 20, 10 heta färger. Sen så har vi Berkeley, Powerbait, Pepper Giant finns i 10 heta färger också, 25 cm. Men nu är det upptaget där borta, men vi ber faktiskt att Anton Tvetkoff hjälper oss lite grann här. Vi går ut. Anton har fått på Pepper Giant 25 cm i färgen Pearl White tillsammans med ett stingerpaket, ABU, svartsonkers ABU. Det som jag gillar med det här betet är att det pressar fruktansvärt mycket vatten. Det rör sig otroligt fint. De har gjort hela den här tailbridgen lite smalare, vilket gör att den rör sig mer. Den förra varianten, både på Giant Ripple och Pepper Giant, var lite styvare. Men nu går det riktigt, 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 riktigt fett och bra. Och den här färgen, Pearl White, är helt sinnessjukt het. Så vi kollar hur den här går då. Kom igen Anton. Nu är den i vattnet. Med en liten twitch så gör den en belly up. Den är helt sinnessjukt het alltså.
Och tyvärr så måste jag säga så är ju detta ett bete som hamnar i skymundan bland alla andra handgjorda trevliga gummibeten som finns. Vi har ju en uppsjö med gummibeten. Det känns som att vi nästan blir invaderade utav gummibetestillverkare. Är det inte så? Ja, lite så. Men sjukt viktigt att säga. Det är inte riktigt alls lika många beten som har lika bred sidoprofil. Nej. Många av dem är mycket smalare för att de ska vara lättare att kasta och så vidare. Men i grund och botten, jag tror att det här var väl en havslig från början. Det är ju att både de här och Papa Giant är ju fruktansvärt bra både på sej, torsk och så vidare. Men jag älskar ju de här på insjöfiske. Vi ska göra en riggning till på den här när jag riggar den snett med ett jigghuvud. Så ska ni få se om man kan lägga upp profilen på den. Skithäftigt. Istället för vanligtvis rigga jiggen så här. Så riggar du jiggen så istället. På så sätt så kan du få upp hela profilen av betet i varje lyft. Istället för att du bara har profilen underifrån, alltså siluetten underifrån. Så får du en sidoprofil istället. Så att när du släpper jiggen och den får sjunka. Jag tror inte vi hinner riktigt se det på den grunda ytan som vi har här. Men när du släpper jiggen och låter den sjunka så kommer den sjunka rakt tack vare att svansen stabiliserar upp sig. Men när du lyfter den så kommer den lägga hela sidan så att istället för att det ska vara en sån här siluett i varje lyft så kommer siluetten bli så här bred. Med andra ord, ja, en siluett är helt enkelt den plats som solen skapar skugga på. Jo, så då blir det som att du fiskar en skala. Så att i resningen så blir den rak igen och sen när den sjunker, babba. Jävligt fett. Och då får du ett konstant oregelbundet skadat beteende. Riktigt, riktigt häftigt. Och hörde ni vad han sa där? Oregelbundet eller skadat beteende. Det är ju lite grann som vi är överlag, ja, om man säger så. Mentalt. Mentalt, ja. Absolut. Men precis det han sa där, att det är det här oregelbundna, den här lilla belly-appen eller när den snurrar. Det är det som kan vara det avgörande mellan hugg eller inte hugg. Så prova, det behöver alltså inte vara ett bete som är perfekt balanserat. Prova och sätt det lite snett, prova och sätt vikten lite grann åt sidan så att det får det väldigt oregelbundet. Att om ni rycker till för hårt så snurrar den och så vidare. Det kan vara det som är avgörande. En sidoriggad Pepper Giant 25 cm Hot S Lava. Över till Giant Ripple som faktiskt är ditt favoritbete, är det inte det? Stämmer bra det. Varför är det ditt favoritbete? Ja, om man fått gädda på 15,5 så blir det ju gärna så. 15,5 på 16 cm eller 20 cm? 20 cm. Vilken färg? Ocean. Ocean. Ja. Här kommer den, Anton har kattat i. Här kommer den. Och precis som vi sa tidigare, den förra Giant Ripple var lite hårdare. Och hade lite tjockare tail bridge än vad den här har. Men efter uppdateringen så tycker jag att den är helt... Efter uppdateringen så är Giant Ripple helt sinnessjukt bra. Kolla bara gången här. Hot F Lava, Anton! Ett bladebete och i detta fallet Powerblade från Berkeley. Kan det vara det absolut bästa betet för köldstela abborrar någonsin? Ja, jag tror faktiskt det. Och varför är det så? För att ett bladebete kan du fiska på så många olika sätt. Fiskar du det bara med enkel hemtagning och så lite små twitchar uppåt med spötoppen. Så sticker det snyggt och gott så här uppåt och dyker neråt lite grann. Men slår du sen spöt åt sidan, då får du en väldigt oregelbunden gång. Och verkligen simmar åt sidan och slår och är som en lite skadad fisk som försöker fly iväg. Ska vi försöka se om vi kan få se hur detta ser ut under vattnet. Där såg ni tre heta beten, två stycken härliga gäddbeten och så mitt favorit Berkeley Powerblade. Felix, tack så mycket för hjälpen. Behöver du hjälp med någonting? Ja, vi ska filma lite åt mig nu också. Ja, det gör vi. Vi går och filmar åt honom. Nej. Before you kiss me, take a look at yourself.
Before you accuse me. Take a look at yourself. Oh, this back out. Yourself spilling money on other women. Oh, you're taking money from someone else. So confuse me. Take a look at yourself. Premiär för första gången i någon av mina produktioner så har vi Eastfield Lores. Jag vet inte om ni känner igen dem, där är de i alla fall. Ser ni då? Kan ni vinka till publiken? Och så hade vi praktikanten där bak också. Ja, just det. Den bästa någonsin. Är det så? Ja, ja. Enligt egen utsago i alla fall. Jag har inte gjort utvärderingen än, jag har inte fått någon blankett. Ja, men jag är ändå praktikanten, måste vara den bästa också. Ja, just det. Han är den bästa praktikanten. Men nu skiter vi den jävla praktikanten. Så pratar vi om era beten här istället. Ja, just det. Vad har vi för någonting med oss här idag? Det är en liten gummibuffé. Wingman perch. Yes. 10 cm. Härliga små grejer alltså. Mm. Hur fungerar det? Den lockar fisken till hugg. När ni har såna här små formar som ni ändå har. Hur mycket går till spillo? Mm, det blir en del. Jag har ju fått göra lufthål. Där, där, där och där. Yes. För att man inte vill ha för lättflytande plast i sol när man häller. Yes. För då sjunker glitter och sånt. Så att, men ibland så vill det inte ändå, så att det är klart det blir lite spill. Det blir rök, jag tänker mig det. Ja, sen är det lite bökigt med den här småttingen här. Den är så smal och tunn. Då står man med en stor liter kanna och skakar. Darrig och stressig. Men det funkar. Det får funka. Det man får lov. Man får lära sig teknikerna. Vad har vi något annat kul här då? Mm. Wingman Bronto. Yes. Mm. Fin. Den, ja. Det är en Wingman i gigantformat kan man säga. Inte riktigt, den är inte så stor egentligen. Ja, den är inte gigantisk. Nej, det är den inte. Men den är mysig, köttig. 140 gram. Det är skäligt och kärlek. Ja, det är, det är mycket kärlek i den här. Det är det faktiskt. Men vart började allting egentligen? Åh, herregud. Det är ett mycket kallt garage. Ja. Det är ett mycket kallt garage. Mm. Extremt kallt garage. Ja, jag gjort beten bredvid min båt och han satt och limma. I båten. I ögon. Och han låg hemma på soffan. Med en bruten rygg. Bruten ryggen. Det var så det började ungefär. Varför hade du brutit ryggen då? Det bröt. Det fanns inget kvar. Så det var lite nerver och lite skelett mot skelett. Och, så det slutade funka. Jag slutade funka. Du var 24. Ja, det är nice. Men nu är det ny. Nu är det titan hela vägen här. Så det är jävligt nice. Vad härligt. Bara skallen kvar då? Ja, bara skallen kvar. Det är jävligt nice. Nej, men egentligen var det så att jag gjorde träbeten först. Ja. Sen tröttnade jag på det lite grann. Och så tyckte Mattias här att mina träbeten var så fina. Och sa att jag får inte sluta. Men han hade extremt ful grafisk profil. Ja, så nu ska vi göra en logga till dig. Och nu ska vi göra en Facebook-sida. Ja. Nu ska vi köra tävling. Ja. Okay. Ja. Vi tog Jakob med storm. Ja, det gjorde de. Och nu är vi ett team. Vad härligt. Och det är i alla fall det som jag känner att ni har gjort ett riktigt, riktigt bra arbete. Jag gillar att vara i förgrunden så här, så känns det som att vi är ett pojkband också, ser ni det? Ja, kolla. Var är jag? Här är jag. Där är du. Ja, POV. Där är POV. Point of view. Det är alltid den bästa. Yeah. Men där är i alla fall ett ställe som jag känner att de här tre killarna har lyckats riktigt, riktigt bra. En röd tråd i allting från den grafiska profilen, alltså logga ända ner till filmer. Ni har ni gjort en brandbook så att ni vet vad ni ska använda för typsnitt, vad ni ska använda för saker hela vägen. Ni har det, ja. Och det är riktigt härligt. Jag blir glad när jag hör det. Ja, kul. Det är så många som missar på just de punkterna. Vi blir glada att du blir glad att du hör det. Ni blir glada att jag blir glad. Vi gillar glada människor. Ni gör det? Ja, det gör vi. Vad härligt då. Vad skönt att prata med killar. Ja, detsamma. Även Rickard. Han är ganska kul att prata med. Ja, okej. Okay. Han ser kul ut i alla fall. Då tar jag och går vidare. Ja, gör det. Puss och kram. Puss och kram. Hej.
Det har varit en kunglig dag här idag på Upplev i Linköping, eller hur? Jajamän. Det har varit otroligt trevligt. Det har varit jag, Håkan Fransson, Anton Svetkov, hela Eastfield-gänget, Felix som står och filmar. Filmar dig själv en gång. Vad tycker du? Hur har det känts? Helt fantastiskt. Hur mycket folk som helst. Jag är helt hes. Jag kan inte prata mer. Nej, och jag är helt sleten. Grabbahalvan har varit med. Grabbahalvan har varit med och Lasse Kajander står fortfarande där ute och demar. Men jag tackar så mycket för mig här idag och beger mig hemåt Göteborg. Det har varit otroligt trevligt att få komma hit och hänga. Jättekul att du kunde komma. Och du är med. Och Emil här. Gå inte, missa inte att gå in och kolla upp Upplev på Facebook eller på Instagram och följ dem där. Ha en trevlig dag så ses vi snart igen.